Nej, jag hittar ingenting om att den optimala tiden för lyssnande skulle vara 90 minuter. Men det är ju det vi alltid säger, man måste hålla det kort ju. Så det första och absolut bästa rådet vi kan ge dig när du ska hålla en nätföreläsning är att du ska hålla det kort. 15 minuter är ett bra riktmärke. En kvart, det låter ju inte riktigt klokt när man är van vid långa aulaföreläsningar. Men det finns alltså pedagogiska skäl. En nätföreläsning är en helt annan lärandesituation än en aulaföreläsning. Och det är svårt att hålla koncentrationen så länge. Och sen är det också så rent tekniskt. Blir det för mycket, för långa, stora filer så är det lättare att de hackar. Om inte man har en riktigt supersnabb bredbandsanslutning. Och det har inte alla. Och sen är det faktiskt väldigt praktiskt för din egen del att du delar upp ditt material och gör flera korta delar istället för en lång. För i så fall så kan du förmodligen återanvända vissa av delarna i andra sammanhang med andra studenter. Och skulle det vara så att det kommer nya forskningsrön inom ditt ämne så behöver du kanske inte spela om hela din föreläsning igen, utan det räcker att du ersätter en del där du pratar om de nya rönen. Så fundera alltså ett bra tag på hur du kan dela upp ditt material i flera korta delar där det passar. Och du behöver inte oroa dig ett dugg för att det kan verka upppackat. För det finns flera olika tricks för att sen foga samman de här delarna ifall man vill guida studenterna genom en uppdelad föreläsning. Och så kom ihåg, 15 minuter per del är ett jättebra riktmärke att hålla sig till. Alltså när du ska ha en aula-föreläsning så tänker du säkert på hur du kan engagera dina studenter. Och tänker du på de pedagogiska knep du använder där så kan man ju faktiskt överföra dem i film också. Nästan det allra viktigaste är det att se till att du är väldigt närvarande i föreläsningen. Försök att prata direkt till studenterna och ansträng dig för att prata in i kameran så mycket som möjligt. Det är jättejobbigt att göra det, så att även av det skälet så kommer du att vara väldigt glad att du har planerat för en kort föreläsning. Och det här med att visualisera, om du till exempel gör det via, alltså att du pratar till PowerPoint-bilder, så ska man ju tänka på att ha en stor text och det ska vara luftigt. Och hålla texten inte allt för lång. Som detta exemplet visar här, det är ju plottrigt och svårläst. Och det är svårt att ta in all den informationen, så gör det luftigare. Och det är så också att du hittar bilder som kan förstärka ditt budskap, så är det jättebra. Och om du spelar in din föreläsning med kamera, så som vi gör nu, så kan du också fundera över om det går att ha med någonting att visa upp i föreläsningen för att ytterligare visualisera det du pratar om. Så om man till exempel har en föreläsare här som ska prata med kor. Och ja, eller om kor. Eller om kor. Ja. Så kan ju den föreläsaren ha med sig ett kohuvud och visa upp i sin föreläsning. Ja, precis. Så, och det är också så här att ifall du är beredd att lägga ett par timmar på redigering så kan man ju faktiskt gå flera steg längre. Då finns det ju inga gränser för vad vi kan åstadkomma egentligen. Så diskutera gärna dina idéer med oss. Och fundera också på hur du kan variera din föreläsning på olika vis. Ja, som till exempel vi gör nu. Vi gör ju detta nästan som ett samtal. Man kan ju alltså tänka så att man kan spela in med en kollega som ett samtal då, eller en intervju. Det är ett annat sätt att göra det på. Mm, precis. Och precis som i en vanlig föreläsning så kan du engagera dina studenter med olika typer av uppgifter. Om du kör en realtidsföreläsning på Adobe Connect så kan du till exempel ställa en fråga som du ber studenterna ta ställning till och kommentera i chatten. Och där finns också en funktion där du kan ställa frågor och få snabba svar genom att studenterna bara klickar och väljer ett svar. Mm. Och spelar du in föreläsningen alltså i förväg så kan du i slutet av en del be studenterna att gå in och kommentera i ett forum till exempel innan de tar och tittar på nästa del. Så vad ska vi be dem att fundera på nu, ni som tittar på oss? Precis, för du kan också bara göra en kort paus i föreläsningen och be att studenterna funderar över någonting. Som till exempel vi ber er nu att fundera en liten stund på hur vill du göra din nästa onlineföreläsning? Det finns i huvudsak tre olika vägar att gå när man ska göra en onlineföreläsning.
Du kan göra det i realtid och använda dig av Adobe Connect. Du kan filma med kamera. Och du kan också prata till exempel PowerPoint-bilder. Om du vill sända din föreläsning i realtid, alltså så att studenterna är närvarande via internet och lyssnar precis samtidigt som du pratar, i så fall så använder du Adobe Connect. Av oss får du råd om utrustning och vi hjälper dig att komma igång. En extra bonus är att du kan sända från precis den plats som passar dig. Från ditt arbetsrum eller till och med hemifrån ifall du har en någorlunda snabb och stabil internetuppkoppling hemma. Om du vill filma med kamera, alltså så att du själv syns i bild, så kan du boka studion som vi är inne i. Då får du en lugn och skön miljö och vi hjälper dig att komma igång med det. Eller också kan du låna en kamera i biblioteket och spela in på den tid och plats som passar dig bäst. Vi har gjort en särskild resurssajt där vi berättar allt du behöver veta om våra nya praktiska minikameror. Om du vill spela in röst till PowerPoint eller till något annat bildmaterial så går det också bra att boka in en tid hos oss för att få hjälp att komma igång och för att få spela in i en lugn miljö. Eller så kan du låna en dator med rätt programvara och utrustning i biblioteket om du vill spela in på egen hand, hemma till exempel. Ja, så alltså, du är varmt välkommen att höra av dig till oss ifall när du har tänkt igenom vad det är du vill göra och ifall du vill bo... Var det Dan? Hejsan? Ja, men absolut. Nej, du stör inte. Kan du kolla om studion är ledig? Torsdag nästa vecka. Efter lunch är det ledigt. Efter lunch är det ledigt. Ja, du är välkommen. Va? Hej. Det var roligt.